Mamma, pappa, de ska ut och gå och jag ska prova här nu. Nej, inte nu. Jag ska inte gå. Snart. Nej, vänta då. 2, 1, 0. Det här är nog det lägsta. Ja, det är lag. Och sen ökar vi här. Det går lite fort. Det går för fort. Det går jävligt fort här nu. Så här fort kan vi gå. Klart.